Helsingborgs IF, Brommapojkarna 0-4. 0-4, Andreas Landgren, lagkapten. Det blev en överkörning det här. Ja, resultatmässigt så blev det en överkörning, absolut. Och det, ja, det är det som står på siffrorna efter matchen som räknas. Så att det är såklart väldigt tungt här. Försök sätta ord på och analysera den här matchen, vad som gick snett. Ja, enkelt förklarat är att de är mer effektiva än vad vi är. De skapar mer 100-procentiga chanser än vad vi gör och gör mål på dem också. Första halvlek, jag kommer inte stå här och säga att vi gör en bra match, för det gör vi inte överlag. Men jag tycker inte att 0-4 speglar matchbilden över 90 minuter, det tycker jag inte. Men de är mer effektiva än oss idag. Redan i den tionde minuten så gör de sitt första mål på den fjärde hörnan. De hade 10-4 i hörnor efter första halvlek. Mm. Ja, nej, det är ju statistik som talar för sig själv. Liksom, att de ligger på där i första, såklart. Och sen så stirrar sig blind på en hörnstatistik vet jag inte riktigt om man kan göra. Men ja, det är svårt att stå och försvara 0-4. Mm. Så är det. De andra två målen då, 0-2. Målvaktsutspark och så en missbedömning av Kalle Johansson. Han rinner igenom, placerar den lätt där, Viktor Gyökeres, hur man uttalar det. Och sen trean, en touch tror jag på Adam Erikssons fot eller någonting som gör att samme Gyökeres får göra 3-0, som det ser ut i alla fall uppifrån. Mm. Ja, nej, men det är precis som du säger, du beskriver målen bra där. Och, i sådana här matcher så handlar det om att hela tiden skapa situationer som kan leda till något. Och det gör Brommapojkarna idag och får utdelning också. I andra sen, direkt från att ni sätter igång så går ni all in framåt. Och ni skapar några rejäla chanser. Edwin Djema har ett otroligt tungt volleyskott. Jasper Lange har två nickar. Ett mål där och det kanske kunde ha blivit. Men det är ju om och men och if och bats och allt sånt. Mm. Ja, nej, men så är det precis som du säger. Man kan inte leva på massa om här, inte i fotbollsbranschen i alla fall. Och det, nej, men vi får rannsaka oss själva här och titta på det vi gjorde dåligt här idag och det vi gjorde bra. Men som sagt så är det ju väldigt tungt här nu efter 0-4. Det är inte så mycket mer att säga om det. En situation som du var inblandad i som du blev varnad för också. Vad hände i straffområdet? För du blev riktigt upprörd på domaren där som menade att du filmade. Ja, nej, men det... Jag tycker att jag är igenom där och får en touch på ett av mina ben liksom. Och tar väl ett steg till och känner att jag kommer ramla här liksom. Och då, det var inte mycket mer att göra. Men sen, jag tycker att det är svårt. Alltså domarna, allting går snabbt. Men jag tycker ändå att linjedomarna kanske bör se den touchen som är på mitt ben. Men det är lätt att säga i efterhand och det är sånt som händer. Och har ni sagt någonting till varandra nu efter matchen eller är det bara total tystnad? Nej, men det är klart vi pratar alltid genom matcherna snabbt efteråt. Men det är klart att det är tunga huvud där inne efter 0-4. Så är det, men samtidigt så kommer det en morgondag här också. Nu är vi fortfarande 10 minuter efter matchslut, men det kommer en morgondag för oss och supportrarna och alla här uppe, så att det handlar om att bryta ihop och komma in. Och komma igen, det måste ni göra på söndag, för då är det Dalkurd borta. Mm, gärna, men så är det. Och detta är en av 30 matcher. Och visst, här när vi står här nu så är det väldigt tungt. Men som sagt, det kommer en morgon. Tack så mycket, Andreas. Tack.